Du är tjock som jag, tjock och glad. Och din stora passion i livet är precis som in en massa blockchoklad. Vi kan ju råka sån och glida in på närmsta fik, koka upp med bullar, kaffe där med massa grädde till. Sen kan vi rulla fram utan att hon frånda sommar. Du och jag min fete vän, vet vår tjocka pojkar. Kallar någon dig ful och tjock och tycker han är astuff, så är hans sista ord i livet nej inte en morgon. Hej och välkomna till Tjockisvloggen idag. För nytillkomna tittare så ska jag berätta att det här är vloggen där ni får följa mig när jag försöker gå ner i vikt. Och ja, det är väl ingen hemlighet längre. Jag sa ju det i förra vloggen och sen på min Facebook också. Nu har jag alltså officiellt gått ner 30 kilo. Eller nu. För några dagar sedan. Det var ju någon som kommenterade. Jag har gått ner 30 kilo igen. Och det är inte. Jag har gått ner 30 kilo från start. Så att säga. Lite mer än 30 kilo. Jag började på 160 någonting. Och nu är jag ner 129. Och det är kul. Det är väldigt roligt och det känns, jag kan göra saker mycket bättre nu. Jag kan cykla mycket snabbare än jag gjorde förut. Jag kan, ja, alltså man kan röra sig bättre och liksom och man känner att, ja, man känner sig lite lättare helt enkelt. Dock så tror jag, och nu ska vi gå in på personliga saker här. Alltså jag har alltid, eller jag, nej. Man kan säga så här, man kan ju ha så här olika uppfattningar eller vad man ska säga. Man kan känna att man vet vad man har sig själv så att säga. Man vet. Vi kan ta ett exempel. Om du spelar in din röst när du sjunger eller pratar eller någonting och så spelar du upp den för dig själv. Då, om du inte gör det väldigt mycket, väldigt ofta, så kommer du tycka att du låter liksom, vad fasiken, är det så jag låter? Och så kommer herregud. Jag måste göra någonting åt min röst, det är väl det första man tänker. Men när man som sagt spelar in och så lyssnar man på det och då tänker man, shit, är det så man låter? Då har man inte, eftersom man inte hör sig själv när man pratar, så har man inte den här självuppfattningen hur man låter och hur man låter helt enkelt. Så därför så blir det väldigt, väldigt konstigt när man spelar upp det för sig själv och lyssnar på det sen, då tänker man, nej, fan är det så jag låter? Jag låter ju som en retard liksom. Men jag har sysslat med radio väldigt mycket, jag har sysslat med videos väldigt mycket, jag har sysslat med prata väldigt mycket, prata. Så jag känner att jag har en väldigt, väldigt bra självuppfattning på hur min röst låter, hur jag kan framföra den och hur jag kan använda den på mitt bästa vis. Alltså jag har en väldigt bra självuppfattning på min röst. Jag är också väldigt, jag tycker att jag har en väldigt bra självuppfattning om mig själv, vad jag är för person, vad jag står för och vad jag tycker och vad jag känner, mina känslor. Jag tycker att jag har en väldigt bra självuppfattning på det också. Det är också en sån där sak som man, det är sån där sak man växer i. Det är det som är grejen. Någonting som är väldigt svårt att få en självuppfattning på är om man tittar på sig själv. Om man tittar på sig själv så får man en ganska svår, man kan se, ja, jag har magrutor, shit vad snyggt, eller vad tjock är jag, så känner man lite så. Men man har svårt att sätta sig in i ett perspektiv. Om ni förstår vad jag menar. Det är svårt att sätta sig in. Det gick ett program på TV:n. Jag vet inte vad det hette, men man skulle i alla fall, ja, det slutade med att man skulle få sin, man, jag tror man skulle gå ner i vikt, så skulle man få sin bild på en sån här stor billboard på stan och så man liksom bara, ja, kolla. Och där i början av det programmet så fick man ställa sig, de hade liksom från typ lite halvsmal till liksom köttetjock. Och så skulle man ställa sig, och så var det liksom, så skulle man ställa sig någonstans där man tyckte. Och de allra flesta ställde sig absolut helt galet med sin storlek. Alltså de ställde sig, de tyckte de var tjockare än de var. Så de ställde sig alltså fel. De skulle försöka sätta in sig. Och det här är väldigt vanligt, för att vi har väldigt svårt att uppfatta
vår kroppsliga, vårt kroppsliga så att säga. Och det här är också ett, det här märker man väldigt mycket med, jag jobbar ju med barn, så att man märker väldigt mycket det här med barn och yngre tonåren också. Man snubblar väldigt mycket, och när man ska lära sig gå så är det väldigt liksom svårt och så. För att vi har inte den här uppfattningen om oss själva. Vi måste liksom lära oss att om jag går så kommer jag slå i den där dörren. Men det gör vi liksom, då kommer jag slå i dörrkammen liksom. Men vi gör ju ändå sånt stup i kvarten, för att vi har inte den här självuppfattningen. Jag känner att jag har haft och jag har en helt fukt upp självuppfattning på min kropp. Visst, jag känner ju att jag är tjock och fet och så. Jag har aldrig i huvudet tänkt att jag är, alltså jag har inte haft den självbilden på mig själv att jag är för tjock eller att jag liksom är så. Det är liksom, jag har aldrig känt det i min självbild. Alltså det är självklart att jag vet ju att jag är för tjock, och liksom att jag känner ju alltså det, men jag har inte haft det som självbild. Så nu när jag liksom tittar i spegeln eller kanske kollar ner och känner och klämmer lite, så får alltså jag tycker inte att jag har gått ner speciellt mycket. Alltså jag känner mig inte så mycket annorlunda kroppsligt. Förstår ni vad jag menar? Alltså självklart känner jag annorlunda att jag orkar mer, och jag vet ju att jag har gått ner i vikt. Jag har ju sett det på vågen, och jag har sett det på att jag har fått dra åt skärpet, och jag har fått sist jag köpte nya kläder för några månader sedan, så var jag tvungen att köpa två storlekar mindre. På så vis så vet jag ju att jag har gått ner i vikt. Men när jag tittar på mig själv jag tycker inte att jag har gått ner i vikt. Fan, så här har jag sett ut hela tiden. Alltså fan. Liksom. Så jag har sett ut så här in, och jag vet inte, det är det här som är klurigt. Det är det här som är så jätteklurigt. Alltså folk säger, för gud, har du gått ner i vikt? Men inne i skallen så tänker man, vad fan, jag har ju inte gått ner, vad fan. Hur kan de säga att jag har gått ner? Varför säger de att jag har gått ner så viktigt mycket? Visst, jag har gått ner i vikt mycket, men det syns ju ingenting. Jag tycker inte det syns någonting. Och det är det här som sitter i skallen. Man tycker själv, det syns ingenting. De säger, jo men du har blivit så smal här, och man ser på axlarna och har det liksom försvunnit. Och jag försöker liksom skämta bort lite, ja men det har ju åkt ner på magen liksom. För jag tycker, magen tycker inte jag har blivit mindre. Den har ju blivit mindre, för jag har ju fått köpa mindre kläder. Alltså det är skitskumt, det är jättesvårt att förklara. Jag har min självbild på mig själv. Alltså min insikt på min kroppsliga storlek är fukt upp. Och jag vet inte hur man går tillväga med det. Jag vet inte hur man... Måste man gå tillväga med det? Helst av allt så skulle jag vilja ha en perfekt kroppsbild. Alltså så som jag ser på min kropp, så är den. Om du förstår vad jag menar. Jag vill, alltså, och då kan jag ju se också att man har gått ner i vikt. Alltså jag vet inte, det är jättesvårt att förklara. Alltså... Kort sagt, jag tycker inte det ser ut som att jag har gått ner i vikt. Alla säger att jag har gått ner i vikt. Jag vet att jag har gått ner i vikt eftersom jag har ställt mig på vågen och allt sånt där. Men jag känner inte, jag tycker inte mig se att jag har gått ner i vikt. Det är helt sjukt. Det är helt sjukt här uppe. Jag förstår inte. Jag förstår ju, eller jag vet att det existerar, och många, jag tror nästan alla, jag tror nästan ingen har en så bra självbild så att de vet exakt hur de ser ut. Och jag tycker ändå att jag har något sån här koll på det mesta som har med mina känslor, mina tankar, vad jag tycker och tänker och så. Självklart ändras ju sånt genom tiden när man blir äldre. Min röst som jag använder väldigt mycket till mina videos och allt möjligt. Jag tycker att jag har råkoll på det. Jag vet hur jag ska använda den. Men jag har en extremt dålig... Jag vet inte. Alltså det... Självbild helt enkelt. Det ska inte förknippas med dåligt självförtroende, för det har jag inte. Jag har inte dåligt självförtroende för 5 öre. Men jag har en dålig självinsikt kanske. Jag vet inte hur man ska förklara. Jag vet inte hur man ska sätta. Jag kan inte sätta ord på det. Men jag tror att ni har förstått lite vad jag menat. Ni fick se lite cykling. Jag har cyklat lite. Det går bra att cykla på morgonen. Sen när man ska cykla hem så är det kokershett, som man håller på och dör. Men det är ju bra kanske, man svettas bort.
Svettas bort fettet istället för att träna bort det. Det blir liksom en dubbel effekt där kanske, vad vet jag. Men det var jag hade för funderingar och tankar idag. Skriv, kommentera vad ni har för tankar om detta ämnet som jag tog upp idag. Det är en vanlig vlogg på fredag och sen på söndag så är det vanlig vlogg plus efter den vanliga vloggen så kommer vi ha en live podcast igen. Förra gången så var det ju lite fail för att dels så fick vi bara in 50 personer som kunde komma och titta på grund av några verifieringsproblem som jag hade med livestream. Det är dock fixat så nu kan hur många som helst komma in och titta. Jag kommer ha lite epika gäster och jag vet inte riktigt vad vi ska prata om. Vi får se, jag har inte kommit på än. Det beror på lite vad vi får för gäster, men vi har lite. Och en av dem har jag faktiskt... Han attackar jag i alla fall, sen får vi se. Det kan ju alltid dyka upp någonting. Men en av dem har jag i alla fall inte pratat med offentligt på väldigt, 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 väldigt länge. Det ska bli kul att han är med. Om han är med, jag hoppas det. Hoppas. Så, tack för mig. Ha det bra mina vänner. Ge mig mat nu. Bullar rullar in som de ska. Ge mig mat nu. Fyll nu allt du har på mitt fat. Ge mig mat nu. Kyckling och... Du har väl inte glömt att prenumerera på Jyrgas? En sub på Jyrgas är en sub på svenska community. Annars slutar tapes med YouTube.